Vi ska ju fortsätta. Andragradsekvationer, den andra delen av den här kapitel 2 då. Andragradsekvationer som jag har berättat innan, så har det ser ut så här hela tiden i allmän form. Ax upphöjt till 2, och därmed bx, och därmed c. Ekvationer pratar vi om nu, inte funktion. Vi ska ändra det. Är lika med 0. Det finns olika sätt att räkna. Det beror på vad som finns. När b är 0, alltså när b är lika med 0, så har ju, då har du den här då. Då ska man använda 0 produkt. Vad heter den då? Det är inte det. Kvadratrotsmetoden. Det är mitt fel. Kvadratrotsmetoden. När c är 0 så har vi ax upphöjt till 2 plus bx är lika med 0. Alltså när c är lika med 0, då har du den. Så ska man använda, nu kommer det, nollproduktmetoden då. Hur gör man det? Man ska faktorisera först. Och hela tiden här, det är x. 1 är lika med 0, hela tiden. Det finns inget annat val. Därför att den här måste bli 0 för att hela vänsterledet ska bli 0. Och den andra är motsatsen till andra x. Motsatsen till b, om det är b. Det finns andra sätt också att göra. Till exempel när jag ser den här. 6 där och ser ni 16 där. Därför att om vi tar 16, 4 och 4. Då blir det 2 gånger 4x är 8. Men ni har bara 6 där. Så vad ni kan göra är ni kan tänka något annat. Så att när ni adderar den. Får ni 6. Så har vi negativ 2 och negativ. Och positiv 8. Kan vi använda. Som står där uppe. Därför negativ 2 och positiv 8 är positiv 6. Så jättebra med den här också. Den heter faktorisering också. När ni kan hitta den. Så bara sätta in. De i 0. Så vet ni redan att ni har det. Kvadratrotsmetoden. Kvadratrotsmetoden får man använda när x är b är 0. Så vi har ingen x nummer. Det är bara x upphöjt till 2. Så flyttar man till andra. Men när den roten ur av a, om det här är är mindre om, kanske inte roten ur, jag tar bort den. Om a där uppe till exempel, jag kanske kan skriva en ekvation. Minus c är lika med 0. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med c. Jag använder c istället. Om c är mindre än 0, så vi har icke reella lösningar. Vi kommer till det sen när vi pratar om komplextal då. Eller imaginärtal. Eller komplex lösningar. Vi kommer till det sen. Kvadratkomplettering. Om ni kan kvadratkomplettering, ni behöver inte PQ-formel egentligen. Vad ska man göra? Se till att ni får en kvadrat till vänster led. Till exempel x upphöjt till 2 plus 10x som vi har där. Och tar ni hälften av 10. Sen kvadraterar ni där. Så att den här vänster led ska vara kvadrat genom att egentligen den här är 25
Och 25 är 2 gånger 2, 2 gånger 5 gånger 1 är 10. Så vi har en kvadrat. Så det här är egentligen. Ni behöver inte göra den här. Ni kan bara tänka på den som är inuti här. 10 dividerat med 5. Med 2 är 5. Om man säger så. Resten kan ni göra där på andra. Om ni har gjort, om det här är lika med 11. Så ni måste också addera 5 upphöjt till 2 där. Alltså 10 dividerat med 2 i kvadrat då. Så har ni 25 plus 11 är 36. Så vi tar ner den ur som vanlig som kvadratrotsmetoden då. Ska vi fortsätta? PQ-formel. Ni måste se till att den ser ut så här. Alltså, den här är jätteviktigt att ni måste kunna. Den är hela tiden A eller hela tiden lika med 1. För att kunna använda PQ-formel. Om det är inte det, ni måste se till att den blir det. Så till exempel om ni har negativ x upphöjt till 2 plus 3x plus 5 till exempel. Eller minus 5. Därför jag ser att vi har icke minus 5. Nej, plus 5. Därför vi har negativ där. Se till att den här blir 1. Genom att antingen ni multiplicerar det med negativ 1. Eller ni dividerar med negativ 1. Så se till att det blir 1. Positiv 1. Om ni vill inte göra det så ni kan väl använda den här. Ax upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med 0. Som andra länder använder. Negativ b dividerat med 2a. Plus minus roten ur. Nej. Ska vara uppe. Jag är mer van med PQ-formeln nu. Men när jag bodde i Filippinerna så har jag 4ac dividerat med 2a. Det här är när ni vill använda den här formeln. Men om ni vill inte använda den, se till att den måste gå på den här formeln. PQ-formeln då. Och sen bara räkna som vanligt. Använd era kunskaper i addition och subtraktion, division och multiplikation. Och roten ur naturligtvis. Rotekvation, det är exakt samma som att lösa andragradsekvation. Men det finns två först ni måste göra. Ni måste kvadrera den först för att bli av med roten ur. Så ni måste kvadrera den först. Och sen vad ni än finnas. Så ni måste kunna använda antingen kvadratrotsmetoden, nollproduktsmetoden, PQ-formel, ABC-formel, kvadratrotskomplettering. Men den som är viktigast är att ni måste prova rötterna. Därför att det kan finnas en falsk rot. Viktigast att ni måste göra. Men resten, först och tre, är lite krångligare för rotekvation. Men andra är exakt samma när man löser andra grads ekvationer. Ska vi titta vidare. Komplexa tal. När jag ser så här nu då. Om ni har roten ur av negativ a. Den här, alltså a är mindre än 0, så får ni ingen icke-reella lösning. Det kommer den imaginära. Så den här kan man omvandla till negativ 1. Multiplicera med a upphöjt till 2 då, om vi säger så. Tar vi kvadrat. Så att vi får den nya beteckningen som ni har haft. Negativ 1 är lika med i upphöjt till 2. Och det hela tiden ser ut så här. Z är lika med A, den reella delen. Och
B multiplicerar med I, den imaginär del. Hela tiden så. Det kan hända att A blir 0. Det kan hända att A är lika med 0. Här. Då är det bara imaginär del som finns. Det kan hända att det B är lika med 0. Då är det reell del som finns. Då pratar vi om A är större än 0 då. Alltså den här är inte negativ mer. Om det bara reell del. Och lösningen är hela tiden en konjugat, en positiv och en negativ. Så är det bara. Finns det mer? Och finns inget mer.